Vad är det? Vad är det? Är du helt i chock? Ja, det är väl att mamma är så brun. Hallå hörni. Alltså, hur länge sedan var det inte vi pratade med varandra? Vi kanske inte pratade, hur länge sedan var det jag pratade till kameran? Och ni tittar på det. Alltså, jag kommer inte ihåg sist. But I need to step up my game. Säger man så? Jag har hört att det är inne och har så lite svängelska. Eller hur, Theo? Det vaknar jag i morse. Klockan är alltså nu 07.00. Och jag vaknar av att Theo ligger och pratskriker. För det han har hittat sin... Han har hittat sin röst. Så han skriker väldigt mycket. Gud vad jag ser ut. Det ska bli väldigt, väldigt skönt att duscha. Okej, nej. Jag tänkte börja vlogga igen. Det är verkligen på tiden. Ja, det är på tiden, va? Det tycker jag också. Ni har ju knappt fått träffa Theo. Ni har bara sett honom kanske på Instagram och så. Men ja, och sen har ni inte fått hänga med mig. Och det måste ju vara väldigt tråkigt, hörni. Oj. Status idag. Idag är det fredag. Jonas är faktiskt inte ens hemma. Han sover på ett hotell natt. För att han har varit på ett event. Love sover hos sin gudfar. Så det är bara jag och Theo. Det är bara du och jag, eller hur? Väldigt mysigt. Väldigt, väldigt mysigt. Tycker också det. Tycker du det är mysigt att vara med mamma själv? Okej. Du säger det. Han pratar så mycket. Alltså ska bara låta så här. Det är helt sjukt. Nu ska jag gå upp och göra lite frukost. Lite frukost. Alltså snälla barn. Okej, okay, jag ser så skit. Men jag spraytade mig igår. Och då ser man ut så här dagen efter. Jag har inte duschat, jag måste duscha. Jag måste ju berätta för er hur Theo är. Jag kan säga att Theo och Love, det är två helt olika bebisar. Jag tror det i alla fall, jag kommer typ inte ihåg. Okej hörni, nu måste jag kicka igång denna dagen. Jag vill bara säga varmt välkomna till en ny vlogg. Alltså, första koppen är ju så god. Nej, jag tycker faktiskt, alltså, det här är lite roligt. Lite inside information, eller lite så här konstig information om mig. Jag gillar idén av kaffe, frågar min kära sambo. Jag tycker det är liksom mysigt med kaffe, men jag dricker typ aldrig upp mitt kaffe. Utan jag tar typ bara sippar och sen är jag nöjd. Jag får väl ont i magen av kaffe och får typ halsbränna och sån skit. Så att jag har... Ja, typ lagt av lika kaffe, men jag vill ändå ha kaffe på morgonen. Alltså det är så märkligt, så konstigt. Men nu har jag vaknat till liv, Lillemon har fått mat, jag har fått min kopp kaffe, jag har ätit en macka. Och nu bara myser vi, det är liksom pissregn ute, vilket inte är superhärligt. Så jag kommer inte röra mig så mycket ute idag. Men jag ska faktiskt på ett event idag, ett party-event. Hotell Draken här i Göteborg har premiär och Jonas var ju där igår och idag är det min tur att gå. Vi lyckades liksom inte få barnvakt och då får man dela på sig. Så det är ju kul faktiskt. Men jag skulle behöva ta en dusch
sån här spraytannen jämna till sig. Jag var ju som sagt, som jag sa igår, på och spraytanna mig hos Tan Glow. Alltså jag har liksom kommit ut lite ur det här hur man bloggar. Men jag vill komma tillbaka, jag tycker att det är fruktansvärt roligt att lägga upp sånt här. Och ja, jag saknar liksom att hänga med er. Plus att jag känner så här, ni har verkligen inte fått träffa Theo. Alltså, och det är ett barn ni måste träffa, för han är så fruktansvärt rolig. Det är väldigt så skillnad mellan Love och Theo som barn, vad jag minns. Love var väldigt chill, om jag inte minns rätt. Alltså han var väldigt... Alltså han var väldigt igång hela tiden liksom, och ja så, men Theo är, han sticker ut, han kräver mycket och han pratar mycket och han rör sig mycket och ja, det är fart i honom så att säga. Men det är väldigt väldigt roligt och nu han är ju då 4 månader nu. Fattar ni, det var 4 månader sedan jag födde han. Alltså det känns som, alltså har jag ens varit gravid? Det går så fort, det är så sjukt. Det är liksom, jag har behövt 4 månader på mig att landa lite i det här, komma in lite liksom i det här med att vara tvåbarnsmamma, Love, lära känna Theo, Jonas ska komma in i det. Så jag har verkligen behövt pausa, men nu är jag sakta tillbaka till jobb, vilket är superroligt. Så ja, jag är tillbaka. Det var ju väldigt synd att ni inte fick se mig lite mer fräsch första gången ni tittade på mig. Men det, alltså om jag ska vara fräsch varje gång jag ska vlogga så kommer jag aldrig få till en vlogg. Men snälla, man kunde kanske sett lite fräsch ut om jag tittar. Man är ju morsa, då har man inte tid att hålla sig själv. Åh, jag är så trött. Jag ska hoppa in i duschen så jag kommer lite till liv. Och så måste jag stoppa in mina linser för jag sa inte ett skit. Och under tiden jag gör det så har jag en liten hål till er. Alltså magisk hål, jättefina kläder och en rabattkod. Typ den här tröjan är därifrån. Och den här har jag fått jättemycket frågor om. Och den här är så frukt. Alltså den är så mysig. Jag gillar inte så här tjocka tröjor som sticks. Och den här, alltså den är så mysig. Så den här går jag ju liksom konstant. Så stanna kvar, kolla på min hål. Jag hoppar in i duschen. Så ses vi om en stund. Ett litet avbrott här i YouTube. För det här vill ni inte missa. Jag har ett samarbete tillsammans med Naked och kommer idag visa en liten hål som jag tror ni kommer att älska. Och jag har en rabattkod, den är du Malin YT, alltså M-A-L-I-N-Y-T. Så får du 30% rabatt från och med nu och 7 dagar fram. Men rabatten gäller inte på rean, men vad gör det, för det finns så mycket fina saker. Så fortsätt titta på den här hålen. Först ut är dessa byxor. Jag skulle nog säga att det har blivit mina nya favoritbyxor. Efter graviditeten har jag lite svårt att hitta jeans. Men dessa jeansen, alltså de är så sköna. Alltså det känns som ett par mjukisbyxor. Men så sitter de som en semäck. Och till detta så matchar jag med en lite halvrandig vit skjorta. Och ett par sneakers detta, eller ett par klackskor. Och på tal om klackskor så har jag ett par från Naked som är nog det skönaste jag har haft på mig. Så låt mig sätta på dem och så kommer jag tillbaka. Alltså dessa skor, alltså de är så sköna. Jag gillar också att de är raka fram till. Till detta så har jag dragit på mig en supermysig tjock tröja som jag drar åt lite här så att det upplevs lite som en halsduk. Men bak till så har vi ju då en tjock tröja. När jag nu pratar om höstoutfits så skulle jag säga att det här är en outfit jag kommer att ha mycket i höst. Par klackskor, ett par jeans, en härlig skjorta, en tjock tröja du kan ha över axlarna eller att du drar på dig den. Och så en snygg matchande väska tror jag. Alltså det här är så fint. Näst på tur så har vi den oversized kavajen som vi alla älskar. Och jag har valt att matcha med ett vitt linne och ja, ett par andra nya favoritbyxor som har en liten slits ner till. Även här så vill jag tipsa er om att faktiskt knyta till tjocktröjan ordentligt. Så det blir som en liten härlig halsduk. Alltså det här är så snyggt.
det var allt för den här haulen. Superfina plagg. Jag hoppas ni tycker om det lika mycket som jag gjorde. Glöm nu inte koden MALINYT ger er 30% rabatt. Det gäller inte på rean. Från och med nu och 7 dagar fram. Så nu går vi tillbaka till den vanliga vloggen. Puss! Du går lika lite. Nu sover lille man igen och jag ska passa på in i duschen. Jag vill verkligen rekommendera ni föräldrar att ladda ner Napper. Den har massa olika sömnljud. Det här är inget samarbete, vill jag bara säga. Sömnljud, man kan liksom få lite koll på när barnen sover, när de har ätit, för att man är ju mos i hjärnan. Ibland kan jag bara såhär, men gud, när åt han sist, varför han grejer, nu gör jag ingen aning. Här lägger du in allting. Jag ska visa er. Så här nu ser man då att Theo har sovit i 21 minuter och 45 sekunder. Och så fort han vaknar så är det bara att trycka på den här röda knappen. Så stannar den och så får den liksom... Alltså man följer liksom ett helt dygn här. Så nästa gång han troligtvis ska sova är typ 12.24. Nej, 12.27 såklart. Och sen så blir det 15.27 och sen går han lägger sig vid 19. Och däremellan då lägger man in liksom när han åt senast. Så här då har jag lagt in att han åt. Och så står det åt senast för 1 timme och 26 minuter sen. Så den här är verkligen jättesmidig. Plus att den har massa så här sömnljud. Theo älskar att somna i regnmys i bilen som ni såg förut. Alltså det är så smidigt. Det är så fruktansvärt smidigt. Så den vill jag verkligen rekommendera. Vill du ha den? Amma mamma. Amma mamma. Amma mamma. Amma mamma mamma. Oj. Skål. Skål, en skål. Åh, var det inte gott? Var det inte gott? Alltså du är så söt. Alltså han är så söt. Ha, du är så söt. Visste ni om att, nej det visste ni inte, men nu ska jag berätta. Theo är 5 cm längre. Mm. Ja, det är 5 cm längre än vad Love var i den här rollen. Och det väger 2 kilo mer. Så han är större än Love och han går verkligen efter, alltså det här är... Love var mer lik mig. Och Theo, du är faktiskt en kopia på din pappa. Ja, men många säger att du är lik mig. Väldigt många säger att Theo är lik mig. Men han är faktiskt väldigt, väldigt lik Jonas. Ja, det är du. Han har varit lite sned så vi har gått på rehab. För att han har varit väldigt, väldigt platt på huvudet. Han är fortfarande lite platt som ni ser. Och sen så var han väldigt platt på bara ena sidan. Vi har fått använda som en sidokudde på Theo. Men nu rör han sig så mycket så att den här sidokudden funkar inte längre. Så nu är jag så här, det får vara så. Men det är väldigt, väldigt, väldigt mycket bättre än vad det var för ett tag sedan. För då, jag kan säga att han var jätte platt på ena sidan. Så att man såg liksom på alla håll och kanter. Ja. Så nu har vi en sån här memokudde också, tror jag det heter. Finns en nackdel med memokudde. Det är att öronen typ hamnar lite konstigt. Så de sticker ut lite. Gud, nu är det som att jag snackar ner om min son. Det är verkligen inte så jag menar. Jag säger bara hur det är. Men det är ju verkligen värdigt. Och jag tror att det är lite tänder på G här. Kan man få tänder när man är 4 månader? Ha? Kan man få det? Och så börjar han bli lite trött. Så då tänker jag att han och jag som faktiskt ska lägga oss samtidigt. För att jag ska ju som sagt ut ikväll. Och den här morsan... Hon behöver ha energi och jag är faktiskt lite trött. Men så är det. Så är det. Och det finns inget bättre än att gå och lägga sig och sova med Theo. Alltså jag kan ligga liksom verkligen ansikt mot ansikt med honom och bara... Alltså jag sover så gott då. Jag sover så gott då. Ja, det gör jag. Oj. Ja, hörni.